välkomna till dagens Induo Live. Idag pratar vi om 5G och Telia som precis har gjort ett utspel att Sverige kommer att se 5G år 2018. Men först, glöm inte att dilla oss. Och med dilla menar vi att lansera 2016 års första nyord som är en kombination av dela och gilla. Vi finns på Facebook, vi finns på Twitter och vi finns på YouTube. Du hittar oss där. Först ut några andra nyheter som du kanske missat under den långa julledigheten. Många år har man pratat om att sms är någonting på utdöende, men lite förvånande så visar Telenor i Norge att man även 2015 kunde slå rekord i antal skickade sms. I Norge så var det under 2015 fler sms än någonsin som skickades under året. Så du kanske har en nytändning för de gamla hela smsen. En annan spännande nyhet är operatören 3 som lovar att öka hastigheten i 4G-nätet under 2016 och blir först i Sverige med bland annat carrier aggregation. Det vill säga man delar upp 4G-trafiken på flera kanaler för att ge en större bandbredd. Och 3 de menar att det här ungefär kommer att göra en fördubbling av den hastighet man upplever i nätet. Det vill säga har man 7 megabit per sekund och upp till 48 för mig att 3 säger att de kan erbjuda, och då kan man alltså se att det blir en fördubbling, det vill säga 14 upp till kanske upp till 96 megabit per sekund. Det återstår att se vad det här ger i verkligheten. Men till dagens tema. Vi har hört att Telia har sagt att vi ska bli först i Sverige och i Tallinn och Stockholm. Tallinn ligger ju inte i Sverige dock, men i alla fall. Ska bli först med 5G år 2018. Och det här får oss ju dra lite paralleller med när Telia introducerade 4G 2009. Så vi har tittat lite grann på det här utspelet och har satt ihop en liten lista där vi jämför 4G och 5G-introduktionen. Så, först ut på listan då. Telia Sonera blev ju först i världen med 4G 2009. Och Stockholm och Tallinn ska då få 5G 2018. Det är många operatörer som har gjort ett utspel runt just 5G. Och tidsspannet är mellan 2017, som jag får med Verizons tidsperspektiv på det hela, upp till 2020, som till exempel den svenska operatören 3 som vi nyss nämnde har som måttstock på när 5G kommer. Problemet här med Telias utspel är att 2018 så finns det ju ingen 5G-standard. 2008 så klubbades den standarden som sen blev 4G, och det var en som hette 3GPP Release 8. Och det här var då ett år innan Telia premiär körde i sitt 4G-nät 2009. Om man tittar då på 5G så är ett problem här att den bygger på en standard som heter 3GPP Release 15, och den här klubbas inte förrän 2020. Så att vi ska få ett fungerande 5G-nät även i ett mindre perspektiv 2018, det är inte rimligt, utan det här är någon slags förstandard. Och det här sätter oss också i en annan sits. Om vi tittar på punkten 2 här på listan, så var utrullningstakten vid 4G, den var ungefär 3-4 år från det att 4G först kördes till det att den började nå en massanvändning. Det vill säga människan som gick runt ute i verkligheten hade verkligen en device med 4G i sin hand. Hur det då kommer att se ut efter 2018, ja, det är en väldigt stor fråga. 4G, där såg det ut så att efter 2 år efter att nätet hade premiärvisats så började det täcka de större städerna i Sverige. Efter 3 år då började det täcka även utanför storstäderna. Och nu efter 7 år så ligger det på många olika frekvensband och i princip alla har möjlighet att använda 4G. I alla fall en väldigt stor utsträckning i Sverige. Samtidigt så kan ju inte den här utrullningstakten då på 7 år fungera med 5G, för att om vi säger att 5G-näten premiärvisas 2018 och rullas ut i stor skala runt 2025, så står det här lite grann i kontrast mot ett annat utspel som har gjorts då, att
kommer att finnas 150 miljoner 5G-abonnemang år 2021. Och det är också en väldigt vågad siffra, eftersom det här är kanske ett år efter att standarden 5G slutligen har satts. Ett annat problem med att rulla ut 5G, det är att en mjuk övergång kommer naturligtvis vara mellan 4G och 5G, inte som när 3G och 4G presenterades, där 4G var på ett helt nytt frekvensband. Det här innebär ju dock ändå att basstationerna måste uppgraderas och infrastrukturen måste förberedas för högre hastigheter. Och för att få de riktigt höga hastigheterna måste nätet förtätas ytterligare. Så vår gissning här är att utrullningstakten på 5G kommer något snabbare än vad den gjorde på 4G. Det är inte alls lika stora strukturförändringar som skillnaden mellan 3G och 4G. Men det kan vara rimligt att tro att steget från att premiärvisa ett för 5G-nät 2018 till 150 miljoner 5G-abonnemang tre år senare, den kan bli lite svår att få ihop. Om man tittar då på 2009, så fanns det ju faktiskt ganska begränsat med 4G-hårdvara, och det var en av anledningarna till att nätet också dröjde. Och det här är ju egentligen ett scenario som var bättre än vad det nu är med 5G, för 2018 så finns det ingen hårdvara. Standarden är inte satt, och att producera hårdvara där det inte finns någon standard att producera hårdvara emot, den är ganska svår. Och det här var någonting som satte käppar i hjulet för 4G 2009. Det fanns hårdvara, men det fanns inte så mycket ute. Å andra sidan så ser nätena för 5G ut som att det finns en bättre utbyggd infrastruktur, men dock så finns det ingen hårdvara. Så en gissning där är att innan det på allvar finns hårdvara som möter 5G-standarden, vilket kommer ungefär 2020, så kommer utrullningen av 5G 2018 och 2019 och kanske 2020 vara lite långsam i alla fall. Om vi tittar vidare på Telias utspel här, så är det också så att den här utrullningen av 5G, det är 2018, det kan inte ses som en kommersiell utrullning, för med 4G så fanns det ändå en färdig standard att mäta sig mot. Och Telia skriver lite luddigt i sitt pressmeddelande också att man lovar 5G-liknande tjänster. Jag har läst på nätet till exempel att inom samarbetet så kommer 5G-tjänster att få upplevas redan under 2018. Och det här säger ju inte någonting om mobilnätet. Egentligen, man kan läsa mellan raderna att det är 5G-liknande tjänster. Och som elektroniktidningen skriver till exempel här att 2018 tänker Telia och Ericsson då, som står för själva basstationsinfrastrukturen och uppbyggnaden där, de tänker dra igång vad som kan bli Europas första större fältförsök. Och det är ungefär där vi tror att det landar. Det är ett fältförsök man pratar om och inte ett fullskaligt kommersiellt utrullat nät, utan helt enkelt ett experiment i mindre skala. Vilket det då inte var när 4G presenterades. Så det vi kommer att uppleva, det är ett prekommersiellt 5G-nät, och hur väl 5Gs kommande funktioner finns implementerade, det beror egentligen på hur mycket utav 5G-standardiseringsprocessen som redan finns på banan. Men det vi verkligen gillar med 5G, det är att det tar sikte på maskin-till-maskin-kommunikation, Internet of Things, och det är någonting vi ser fram emot. Snabba svarstider, även lämpat för mer affärskritiska system. Där finns det mycket att göra med dagens mobilnät, och vi tror att 5G kommer att erbjuda en helt annan typ av upplevelse än 4G gör idag. Och även om 4G-nätena idag är väldigt fina, så finns det naturligtvis mycket mer att göra, framförallt med tillförlitligheten i nätet, om till exempel strömmen går. Om du vill ha bättre koll på vad som händer i närtid, så tipsar vi om ett blogginlägg vi skrev alldeles nyligen här om de mobiltrender du måste ha koll på under 2016. De hittar du på vår hemsida, och på vår Facebook-sida till exempel finns det länkar dit, och naturligtvis på Twitter. Det var allt för idag. Tack för att du lyssnade.